Kyrkklockorna kallar oss till helg denna tredje söndagen i fastan. Jag tänker, det är först när Guds ljus lyser i mörkret som vi faktiskt ser var mörkret är. Det mörker som ständigt omger oss med död, olycka, fasa, orenhet, själviskhet, olydnad, avguderi, tomma ord och löften, krig. Det finns så mycket av mörker runt om oss som ofta gör oss nedstämda, missmodiga. Varje gång det sker övertramp mot en människa så härskar mörkret och ljuset lyser med sin frånvaro, om man kan säga så. Det är den verklighet som vi lever i. Och det påverkar oss som människor ofta i fel riktning. Mot allt mörker, mot det destruktiva, vänder sig Jesus. Och ut ur mörkret kallar oss alltid Gud genom Jesus. Men ofta så är det svårt att förstå den kallelsen, för den går på djupet och vi hindras i oss själva att tro. För det mörka finns också i oss och hindrar oss att se liksom klart. Kvinnan i söndagens evangelium, hon såg klart. Hon hade en stark tro när hon förstod att Jesu kläder kunde bota henne. Därför blev hon också botad. Hon hade sökt bot hos många, men ingen kunde hjälpa. Men så fort som hon rörde vid honom hände något. Här måste vi notera en viktig sak. Skaran av människor fanns där runt omkring. Skaran av människor trängde sig på Jesus, men ingen av dem rörde vid Jesus. Hon däremot, som inte besvärade mästaren, rörde vid honom. Men hon trängde sig inte på. Hon ville inte besvära på det sättet. Hon rörde vid honom utan att besvära. Men om någon inte tränger sig på, då rör han inte vid den personen. Men då rör han ju vid den personen. Folket omkring besvärade. Hon kommer till honom. För den personen kommer nämligen, likt hon, med en förväntan att han kan göra något. Vi måste nalkas Jesus med tanken att just röra vid honom. Som vi gör när vi tar emot brödet och vinet i nattvarden. Vi rör vid honom. Vi tränger oss inte på. Han ser och ger av sig själv.
Att tro på Jesus kan vara väldigt lätt, men samtidigt väldigt svårt. Men vad är då tro? I Nya testamentet används uttrycket att leva i tro. Eller att leva i Kristus. Det fångar något av vad det hela handlar om. Ett liv. Att leva i en relation, i ett förhållande till Gud. Som alla vet så måste ett förhållande hållas vid liv genom att umgås. Leva i närheten av varandra. Att tro kan man därför jämföra hur det är att vara människa som lever i relation till mina medmänniskor med både medgång och motgångar av både tro och tvivel. Lägg märke till en sak, att tvivel inte är motsatsen till tro. För i tvivlet föds nya frågor, så spännande. Och man söker i tvivlet nya svar som näring för sin tro. Motsatsen till tro är snarare att ge upp. Att vara likgiltig, att resignera inför omgivningen, ondskan, kriget. Det som händer, det händer, och jag kan inte påverka det på något sätt. Det är att ge upp, att resignera. Att tro eller att kämpa i sin tro mot all ondska som vill få mig att inte tro. Det är fundamentalt för oss som kristna. Det är att se på ett annat sätt på tillvaron. Se möjligheter och alltid ett tecken av hopp. Hopp där andra bara ser likgiltighet och stängda dörrar. Men uppgivenheten ser vi av och till. När människor känner sig små, betydelselösa, utbytbara. Och man glömmer lätt bort hur Jesus med sin uppståndne kraft har frälst, har räddat oss till tro. Och ständigt ger oss kraft att leva trons liv i det som är hans kyrka. När vi på nytt får vända oss till honom och röra vid honom. I evangelierna framträder Jesus som Messias. Som skulle bota de döva och stumma. Och Jesus visar återigen vem han är. För mot allt nedbrytande. Mot all ondska. Och mot till och med den onde. Sätts tron. Som inte stannar vid sitt eget, utan ständigt vänds till Jesus, så som den sjuke vänder sig till läkaren för att få hjälp. För när vi vänder oss till Jesus, speciellt kanske i denna tid av oro, så litar vi ju faktiskt på att Gud förmår att gripa in. Och vi övas ständigt i att lägga liksom allt i Jesu händer. Att tro
är att tro att det går att förändra. Att tro är att tro att det går att förändra. Gud ville en förändring som alltid ger större utrymme för, ska vi säga, gemenskap, kärlek, liv, omsorgen om de svaga. Och Jesus predikade gång på gång förändring. Han förändrade vår relation till Gud, öppnade återigen vägen till Gud. Och han uppmanar människan, oss, dig och mig, att lita på Guds förmåga att skapa på nytt, att hela, att läka, att tro. Var rädd om dig och lev i Guds välsignelse. Välkomna imorgon till våra gudstjänster i Förlanda kyrka 10:00, gudstjänst då i Fjärås kyrka 10:00, högmässa. Thank you.